De säger att man inte vet vad man har för man förlorat det. Men jag skulle säga att jag inte har förlorat någonting. Jag skulle säga att jag har varit bestulen. Benny Backus, Mr. Party Time. Med en kokainknytnäve. Och slängde mig genom ett bord. Man vet aldrig vad man har förrän man förlorat det. Det jag vet, att jag inte har förlorat. Det är er. Jag behöver er. Jag vill kunna stå bakom kulisserna och höra er skrika. Köttfärs! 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 För nu är ingen jävla lek längre. Den 24 februari. Party time mot Miller time.